Nej, det var, jag tror det var gitarr. Nu säger jag, nu kommer någon med gitarr. Ja. Så du gjorde det, och konstigt. Tjena. Tjena. Får jag låna en? Ja, du får sätta ner på en gång. I vanliga fall så brukar vi prata först innan. Kan vi ha, men du får sätta ner. Vi gör ett undantag här. Beskriv lite. Beskriv dig själv, Petra. Ja, exakt som jag sa. Jag är 16 år från en liten ort som heter Hallsberg. Mm. Vad kommer du sjunga? Jag sjunger Redbone med Childish Gambino. Okej, kör igång. Ja. Yes. Delight, I wake up feeling like you won't play right. I used to know, but now that shit don't feel right. It made me put away my pride. So long, you made a brother wait for some. So long, you make it hard for a boy like that to go on. I'm wishing I could make this mine. And if you want it, you can have it. If you need it, we can make it. Oh, and if you want it, you can have it. But stay woke, brothers creeping. They gonna find you, gonna catch you sleeping. Oh, but stay woke, brothers creeping. Hey, no, don't you close your eyes. Oh. Tycker du verkligen? Yeah! Party! Härligt! Alltså, totalt oväntat. Alltså totalt, alltså du bara, du, alltså det var liksom, jag såg inte att, jag liksom, du kom från en helt annan vinkel och bara gjorde snyggt mål. Okej, du är en liten guldklimp. Mm. Ja, jag tror inte du har förstått själv hur bra det är. Du ser så förvånad ut. Jag är inte förvånad. Så fantastisk, mysig, söt, snygg, trevlig, alltså det är bara superlativ, talangfull. Jag vill så gärna se dig vidare och hoppas att du går långt, verkligen. Det här är ju mest givna jag har haft för hur länge som helst. Så kom, och så tar du den, så lämnar du gitarren till Niklas här, kan du ta den. Så. Det är du ska bära handen. Ja, exakt. Tack så jättemycket! Tack, hej då! Hej, hej!